Okay, suman av två tal är 51. Vilka är talen om talens produkt är 144? Summan av två tal, till exempel x är därmed y är lika med 51. Så det första talet är x, det andra talet är y är lika med 51. Och deras produkt, xy, är lika med 144. Okej, okay. Så om jag skulle lösa ut x här, så subtraherar jag båda led med minus y. Så har jag x är lika med 51 minus y. Och den här ersätter jag till den ekvationen. Så har jag x är ju 51 minus y. Och sen y multiplicerar vi med y är lika med 144. Så om vi multiplicerar in, så har vi 51 minus i upphöjt till 2. 51i menade jag är lika med 144. Så om vi adderar i upphöjt till 2, så tar jag med 51i båda led. Adderar med i upphöjt till 2, så tar jag med 51i. Så får vi i upphöjt till 2, så tar jag med 51i plus 144 är lika med 0. Det här blir 0. Okej, okay, så har vi PQ-formeln nu då som vi kan använda. Därför vi har en undergrads ekvation. Så, vårt P är negativ 51, så har vi X, eller I denna gången. Så har vi negativ, och sen negativ 51 genom 2. Addera med, subtrahera med. Då har vi 51 genom 2, negativ är det, upphöjt till 2, subtrahera med 144. Så har vi 25,5 plus minus roten ur 25,5 upphöjt till 2. Så har vi 25,5 upphöjt till 2. Så har vi 650. 650 är det. Komma 25. Subtraherar med 144. Så om vi subtraherar det med 144. Så får vi 506,25. Så har vi 25,5. Därmed subtraherar med roten ur 506,25. Så om vi tar roten ur av detta, 506,25, så får vi 22,5. Så har vi 22,5, nej 25,5. Plus minus 22,5. Så vårt i är lika med 25,5 plus 22,5. Då har vi 48. 48. Eller i sub 1, i sub 2. Så har vi 25,5. Så tar vi 22,5. Då har vi. Ja, det spelar ingen roll egentligen den här. Då har vi 3. Så vår x ska vara x plus 48 är lika med 51. Så det måste vara x är lika med 3. Så vår två tal ser ni redan här egentligen. 48 och 3. Vi ska 48 och 3 är det vår svar då.